Klart. Ett. Två. Kör. Där framme har vi nummer två, Nelly Atticus Big. Före tre Circons Diamond och favoriten fem Gideon Boko. Det har varit galopp för nummer 10 Sander Esterell. Leder in i den första kurvan, gör två Nelly Atticus Big före favoriten fem Gideon Boko. Sedan är det tre Circons Diamond och nio Star och Ivy League. Invändigt är nummer 4 Vivian Boko. Sedan som sjätte häst 7 Simone Sunshine. Första 500 meterna öppnas efter en 19,9. Leder gör nummer 2 Nelly Atticus Big. Före 5 Gideon Boko. Sedan är det 3 Circons Diamond och 9 Star och Ivy League. 4 Vivian Boko och 7 Simone Sunshine. Längre ner 6 Wild Western Lady och 8 Berit Palema. Galoppera nummer 2 Nelly Atticus Big. Då favoriten nummer 5 Gideon Boko tagit ledningen. Några längder före 3 Circons Diamond, 9 Star och Ivy League. Nummer 5, Gideon Boko leder. Kommer strax till första 1000. Har då öppnats efter en 16,5. Vi börjar sista varvet. Favoriten 5, Gideon Boko. Före 9 Star och Ivy League och 3 Circons Diamond. Sedan 4, Vivian Boko. 7, Simone Sunshine. 6, Wild Western Lady och 8, Berit Palema. Sedan också 2 Nelly Atticus Big och 10 Sander Esterell. Ut på sista bortre långsidan leder 5 Gideon Boko före 9 Star och Ivy League. Sedan nummer 3 Circons Diamond, nummer 4 Vivian Boko. 5 Gideon Boko leder fram då på utsidan, nummer 9 Star och Ivy League. 5 Gideon Boko får press om 9 Star och Ivy League. 3 häst till 3 Circons Diamond. Drygt 400 meter återstår, sida vid sida 5 Gideon Boko och nummer 9 Star och Ivy League. Liten lucka nu till 3 Circons Diamond. Det handlar om 5 Gideon Boko och 9 Star och Ivy League när hästarna strax kommer in på upploppet. Favoriten 5 Gideon Boko leder, 9 Star och Ivy League utmanar. Invändigt 5 Gideon Boko, utvändigt 9 Star och Ivy League. 5 Gideon Boko, utvändigt 9 Star och Ivy League som kommer närmare och närmare. Grepp då för nummer 9, Star och Ivy League. Joakim Lövgren avslutar kvällen. Andra raka segern för Star och Ivy League. Grattis. Tack så mycket. Det var bra det här, för jag tror det blev en rätt bra tid det här. Ja, vi var överens om Konrad gör efter mål att båda hade bra hästar och de kanske var felanmälda bägge två. Mm, men nu har du smugit igång den här lite. Ja, men han har haft problem med, varit lite hästrädd så att många situationer han galopperar bort sig och sprungit och hållit igen. Och, så jag har nästan sett de här två sista loppen som provlopp då för honom att han ska få lite rutin och jag tyckte han var mycket mer avslappnad idag än vid förra segern då så att just nu går det åt rätt håll. 14-2, det är väl bara plus det här? Ja, men då är det nästan, det är inte långt kvar till lördagshäst då. Men det är, som sagt, då måste man ju kunna ta för sig i startrusningar och så. Men att det finns hjärta, lungor och löphuvud igen, det har vi nog vetat hela tiden. På tal om lördag då, det var en bra övergång då, till dina V75-hästar. Just det, vi har 3 till start på kupongen. Springover går ut i brons, han har kommit upp i brons nu. Har bra läge. Jag ska prova om 1600 meter nu och det är lite spännande faktiskt för att fart har han i sig. Och ja, vi får se. Han känns spännande i alla fall. Sen har jag 2 med bakspår där, Please Mr. Please och Lord Brodde som båda måste ha tur, men outsiders. Men det låter som att Springover är mest intressant i dina ögon just nu. Alltså det är ju så V75, det är nästan alltid framspårshästarna som gör upp om det. Om inte det blir skit i bana eller tokkörning då. Så att, det är lätt att tro på förhand att det är de som har tur i lotten som har bäst chans. Så i sista loppet på lördag då ska Racing Mange göra årsdebut, det är också väldigt spännande. Ja, då är sparkat 3-årssäsongen igång och han var ju väldigt tapper i fjol och jag hoppas att han har kvar tågan och
Kunnandet har han i sig också, att han också utvecklas en del. Nu ska han gå ut över 2-1. Så att det skulle bli spännande att se. Men det var ju en häst som löpte över förväntan i fjol, får man säga. Så att han gjorde det jättebra. Mycket spännande och grattis till det här. Tack så. Joakim Lövgren avslutar kvällen med Staro Ivy League. Och då är ni förstås också mycket välkomna tillbaka till lördagens V75-fest med Olympiatravet.